Det är snart dags för schlagerkvällen. Woho! Så jag är så taggad och det ska bli så jävla kul här. Jag vet, jag går runt typ naken, men jag ska fixa mig nu. Alltså jag är så taggad på det här för att det är Pride. Och det är Euro Pride, så att det är hela Europa är här för att fira Pride tillsammans med Sverige, Stockholm och Göteborg. Och det är faktiskt så att det är jättemånga bra artister ikväll som kommer att uppträda för att det är schlagerkvällen. Schlagerkvällen är någonting som, alltså, ska man säga, Euro Pride är uppdelat i olika dagar, så det är onsdag, torsdag, fredag, lördag. Igår var det öppningsceremonin och lite sånt. Vad heter de? Pia Sundhage och Charlotte Kalla. Charlotte Kalla och Pia Sundhage var de som hade, var konferensiär igår på öppningen. Det var skitkul, men idag är det en ny dag. Idag är det torsdag och det är schlagerkvällen. Hon är i alla fall Eleni Foreri. Hon kommer dit i alla fall. Sen kommer Sara Aalto, hon som tävlar för Finland i årets Eurovision. Alltså, bara de två gör ju så att jag bara vill gå dit. Sen är det Nano, det är Victoria. Men ni kommer få följa med, så att jag tänker inte stå och spoila allting redan nu, för det brukar jag göra på mina vloggar. Så att det tänker jag inte göra. Utan nu vet ni i alla fall lite vad den här vloggen kommer att handla om. Det är Pride, det är schlagerkvällen och det är Simons YouTube-kanal. I'm not your toy, you stupid boy. You're mad. Yeah. Jag kan kissa här och där. Kommer stå i 3 timmar. Yo! Så nu är vi inne på Pride Park. Tjena! Och vi ska in och snart är det, vad är det snart? Schlagerparty. Och vi är just nu vid toaletterna. Och ska snart in till scenen, för snart är det dags för alla artister som är igång. Och jag är här med mina kollegor Malin och Lina. Sen här är min kompis Hampus. Tjena. Sen så kommer min andra kollega Anton och hans, jag vet inte fan vad det är, någonting kille eller på G, jag vet inte vad det är. Och sen så, och de vill inte vara på video, så de kommer ni inte se. Så nu så ska vi mot scenen. Ja! 30 minuter kvar! Waiting for the show! We'll be right back.
värdelösa trasan hade jag i min garderob. Och att alla människor ska få älska den de vill. Thank you.
glad that you are here with me. Yes, I need some help to save me from myself. And I know I shouldn't think about you, but I do.
Nu är vi utanför Pride Park. Vi har dansat, vi har sjungit, vi har druckit alkohol. Vi har, ja, vi har fan gjort allt som går att göra. Jag är taggad, men jag är samtidigt väldigt, väldigt trött. För att det här är typ min nästan typ sjätte dag som jag kör. Så att, mer alkohol och dans. Så att jag är lite trött, men det är bara att köra på igen. Vi ska nu till Gamla stan och vi ska till Silk Garden igen. Mitt favoritställe som ni vet. Och jag sitter här nu med Hampus. Hej Hampus. Tjena. Men i alla fall, det har varit... Pernilla Wahlgren kom, alltså jag blev så rörd när privat. Alltså Pernilla Wahlgren och vad heter hon? Sofia Wistam. Sofia Wistam. Var, hur säger man, konferensiärer? Ja. De var konferensiärer. Alexandra, nej vad heter hon? Sofia Wistam. Och Pernilla Wahlgren var konferensiärer. Och de var fett bra faktiskt. Jag älskar dem två och jag lyssnar på deras podd så väldigt mycket. Så de var fett bra alltså. Och sen så var det jättemycket bra artister. Ni har ju själva sett vilka artister det var. Och det var så jävla bra. Alltså det här är mitt fjärde år som The Pride. Och slagkvällen finns varje år. Och det här var absolut den fucking bästa kvällen någonsin. Så därför känner jag att jag har jätteont fötterna, men samtidigt känner jag bara att den här kvällen får inte sluta här, för jag måste verkligen dansa vidare. För den här kvällen har varit så jävla underbar, så jag tänker inte sluta här. Men jag tänkte i alla fall bara tacka för att ni fick följa med mig, eller va? Tack för att ni fick, nej, varför säger man? Tack för att ni följde med mig ikväll. Även fast jag gav er en tjänst att inte betala en biljett och få se hela Pride Park själva på YouTube. I alla fall. Så tack så mycket för att ni har kollat. Puss och kram. Love, love, love. Love is in the air. Pride. Pride and party.